Routrarna från Connell kan uppdateras med olika user modules som ger en rad nya funktioner till routern och som faktiskt är kostnadsfria. Och det här kan vara allt ifrån möjligheten att installera en GPS-funktion till exempel i routern till Modbus-kompatibilitet eller automatisk omstart. Jag tänkte visa hur man installerar funktionen för att automatiskt starta om routern på daglig basis. Så man går in under Customization och User Modules när man väl är inloggad i routern. Man bläddrar fram sin fil och tar den här som heter Daily Reboot. Och sen så klickar man på Add or Update. Och svårare än så var det inte. Nu har vi den här User Modulen installerad. Och genom då att klicka på Daily Reboot här i under User Modules, det är den som du får automatiskt upp. Men skulle du vilja hitta den igen, går du in under User Modules, klicka på Daily Reboot. Och sen så väljer vi Enable Reboot och ja, varför inte klockan 02:43 till exempel. Apply. Så, och då kommer den här routern att starta om varje dag klockan 02:43. Svårare än så är det inte att installera ytterligare funktioner i Connell-routrarna. Mer information på vår hemsida www.induowireless.com eller slå en signal på 08-659-4300 så kan vi hjälpa dig vidare där. Tack och hej!